man göra som en liten buffé här nu då? Som man får gå på och sen gå på. Ja. Åh, oh, så saftigt. Får plocka bort löken, va? Ja. Det är inte så gott. Det ligger i min jackficka. Ja, det men. Skulle man ju egentligen ha gjort en sås på det här. Egentligen skulle man. Egentligen skulle man, men det gör ju inte vi. Det gör inte vi. Så vi har en bra kniv. Den vass. Ja, det är den nyaste kniven. Riktigt fin kniv. Fan, att jag inte äter kött. Det är lite tråkigt. Vad säger man om den? Helt jävla fantastisk. Men lite förbrud, va? Ja, jo, fast i och för sig. Ja, just det, ni läste ju samma. Nej, det gjorde vi inte heller. Nej.